Ja, ni är varmt välkomna, både debattörer och publik. Så roligt att det är så många. För det är en mycket viktig fråga vi ska diskutera, tycker vi. Och jag som står här framme, jag heter Anders Nordström och jag är vice ordförande för Humanisterna här i Uppsala. Och jag vill också tala om det att den här debatten, den sker i samverkan med Stadsbiblioteket och just Humanisterna. Jag vill också säga det att vi får inte vara här hur länge som helst, även om det finns mycket att diskutera. Men 7:30 så måste vi lämna lokalen. Så tänk på det. Ja, annars får jag ju kasta ut det. Ja, det är ju inte så trevligt. Nej. Jag vill bara säga det också att vi vill ju föreviga detta, därför vi tror att det här blir mycket spännande och intressant. Så därför så kommer det att spelas in där. Hoppas att alla tycker att det är bra. Ja, det är det jag hade på hjärtat, och då gör jag helt enkelt så att jag överlämnar till vår moderator Maria Ripenberg. Varsågod, Maria. Tack så mycket, Anders. Jag har sett intresset för kristna värderingar verkar vara väldigt stort. Och det finns ju undersökningar som visar det idag också att det finns ett stort intresse för det här ämnet. Men vad är då egentligen kristna värderingar? Vad menar vi när vi hänvisar till kristna värderingar? Syftar vi på Bibeln eller Jesus eller någon viss uttolkning, någon teologi? Eller används ordet på något annat sätt för att etikettera något annat? Och jag undrar ibland om jag själv vet vad det betyder. Jag är ju döpt och konfirmerad och gift i kyrkan. Jag brukar säga att jag har gått i statlig kristen konfessionell skola. Så var det faktiskt fram till årskurs 6. Då sjöng vi salmer och tackade Gud för maten varje dag. Nu är det lite kraftigt med ljudet. Religionssociologiska undersökningar under 2000-talet visar att en rätt så stor majoritet av den svenska befolkningen kan kategoriseras som ateistisk eller agnostisk eller icke-troende. Men trots det så visar undersökningar från i fjol, från 2019, att de som säger sig stå för kristna värden ökar markant. Därför är det kanske desto mer angeläget att nu undersöka vad som menas med kristna värderingar. Vad menar de som är kristna, praktiserar kristendom, och vad syftar alla som anser sig vara icke-troende med kristna värderingar? Skiljer det sig åt? Vi ska få hjälp av en mycket kunnig panel i de här frågorna och reda ut de här begreppen. Andreas Möller är pastor i Ekumeniakyrkan, som är ett kyrkosamfund som bildades 2011 av Metodistkyrkan och Svenska Baptistsamfundet och Svenska Missionskyrkan och Svenska Frälsningsarmén. Och du sitter också i kyrkostyrelsen för Ekumenia nationellt. Välkommen hit. Och sen har vi Mischa Jaksic, uttalade rätt, ortodox präst. Ortodox samordnare också på Sveriges kristna råd. Jag har läst att du brinner för ekumenik. Och du är också lärare vid Sankt Ignatius ortodoxa akademi. Välkomna. Christer Sturmark, du företräder Humanisterna, som säger på hemsidan att Humanisterna ska främja den sekulära humanismen som livsåskådning. Du är en datavetare som 2005-2018 var ordförande i Humanisterna. Och du är medgrundare och numera också VD till Fritankeförlag. Välkommen hit. Kristina Grenholm. Du är kyrkosekreterare vid Svenska kyrkans nationella kansli, där du samordnar det teologiska arbetet. Jag kan lägga till då att du är professor i teologi. Och du har haft flera internationella uppdrag tidigare inom Lutherska världsförbundet och som forskare inom American Academy of Religion. Och sen 2013 så är du ledamot i regeringens råd för kontakt med trossamfunden, med mera, med mera.
Välkommen du med. Och Ulf Jonsson, du är jesuitpater. Också professor i religionsfilosofi vid Newman-institutet. Och chefredaktör för jesuiternas kulturtidskrift Signum. Varmt välkommen ska du också vara. Och då tänkte jag att vi skulle faktiskt i all enkelhet, fast det kanske inte är så jätteenkelt, men börja med de här frågorna som står på affischen till det här evenemanget. Ni kan få 2-3 minuter var på er att reflektera kring de här frågorna som en inledning på diskussionen. Vad är kristna värderingar? Och hur skiljer sig kristna värderingar från andra värderingar? Om de nu gör det, det får ni resonera kring. Ska vi börja med dig då, Andreas? Det går bra. Vad är kristna värderingar? Och en sån här fråga, den har ju egentligen lika många svar som det finns kristna. Och det är inte heller tillräckligt många. För den har nog lika många svar som det finns människor. För att det är många människor som också inte är bekännande kristna, men som har väldigt många uppfattningar om vad kristna tycker och tänker. Det möter jag väldigt mycket i min egen bekantskapskrets. Jag har många övertygade ateister som talar om för mig ibland vad jag tror och tänker. Och säger, spännande kille den du pratar om. Jag känner inte riktigt igen honom bara. Jag kan se att i Sverige just nu så talar man om kristna värderingar. Om jag ska hårdra det lite, om man får karikera lite, så är det antingen någon slags kulturellt paket. Alltså svenska värderingar, och så sätter man likhetstecken med det och så använder man det som ett inlägg i någon integrationsdebatt eller något annat. Det är ett sätt att tala om kristna värderingar. Och ett annat sätt är att det är någon slags färdigt åsiktspaket som man ska ansluta sig till eller inte. Och då handlar det om åsikter i sakfrågor. Det kan handla om abortfrågor, det kan handla om hbtq-personers rättigheter. Och så säger man, vi står för de kristna värderingarna. Och jag tänker att, nej, det gör ni inte alls. Eller det gör ni ju, för det är dina värderingar. Och du är kristen, men du står inte där, det finns för mina. Så det här hur kristna värderingar skiljer sig från andra, jag skulle säga inte alls och jättemycket. De skiljer sig egentligen i sak inte alls. Och om du är ateist, buddhist, hinduist, muslim, humanist, kalla det vad du vill, så tror jag att vi skulle kunna ha i stort sett samma värderingar. Det som skiljer är inte kanske värderingarna i sig, utan vad som är grunden för mig. Och det är ju Jesus, hur han betedde sig, vad han gjorde och sa. Där finns det en skillnad. Vad har jag för drivkraft? Men värderingarna i sig behöver inte skilja särskilt mycket. Kort svar på den frågan. Ja, tack. Gå vidare till Mischa. Ja, vid början av vår tideräkning så uppträdde kanske en av judendomens mest älskade och ihågkomna andliga inspiratörer som hette Hillel. Han var både tolerant och ödmjuk och en typ av folkbildare. Ganska lik på många sätt en rätt så samtida person som vi bättre känner igen, nämligen Yeshua från Nazaret, Jesus från Nazaret. De delade tiden här lite grann innan Hillel dog, så föddes sannolikt Jesus. Vid ett tillfälle så träffade han en romersk hedning, och den här hedningen, han ville bli jude och tro som judar gör. Och han sa, jag vill lära mig hela Toran, men fort ska det gå. Jag ska stå på ett ben och du ska lära mig Toran, sa han till Hillel. Och Hillel ryggade inte tillbaka från den här utmaningen, utan han sa att det är väldigt enkelt. Gör inte mot din nästa där du inte vill att din nästa ska göra mot dig. Det är Toran, lagen. Allt övrigt är kommentarer, sa han. Gå och lär, sa han också till honom. Jag har lite funderat på hur jag skulle närma mig den här frågan ifrån ett, så som egentligen med Hillel som stor förebild och en efterföljare utifrån ett ortodox perspektiv av Jesus från Nazaret. Jag skulle faktiskt säga att från ortodox perspektiv finns det inga kristna värderingar egentligen. Det handlar inte om värderingar. Det handlar mer om varande. Det handlar inte i första hand om församthållanden och idéer. Det handlar om liv, gemenskap och framförallt om liturgisk erfarenhet. Och kanske det viktigaste, det handlar inte om en förgänglighetens moral och etik,
Det handlar om oförgänglighetens frihet. Jag tänker väl lite grann, hur skulle jag göra nu gentemot er om ni skulle säga, ja, det där vill vi efterfölja, ni som inte gör det. Men nu sitter ni ju ganska skönt. Men nu skulle ställa på ett ben och jag ska för er förklara vad är kristendom. Då skulle jag säga att ja, det är ganska enkelt. Den transcendenta har blivit immanent och det immanenta är transcendenta på ett filosofiskt vis. Men för att säga det på kyrkofädernas språk så skulle jag säga helt enkelt, Gud har blivit människa för att människan ska bli Gud. Allt annat är kommentarer, eller om vi så vill, värderingar. Tack så mycket. Christer Stuber. Ja, jag tror att man måste approchera den här frågan från två olika perspektiv, eller man måste välja i alla fall. Antingen kan man ha det teoretiska perspektivet, och då skulle jag säga att kristna värderingar är ungefär som en kameleont, nämligen någonting som anpassar sig till sin omgivning och till sin miljö. Det vill säga kristna värderingar är det som någon person hävdar i sin samtid, i sin kultur. En person som säger sig grunda detta i kristendomen, men som alltså hävdar värderingar som är kontextuellt anpassade till den kultur och den samtid och den miljö man befinner sig i. I den meningen så finns det ingenting som är kristna värderingar. Du nämnde ju en variant av den gyllene regeln, gör inte mot andra vad du inte vill att de ska göra mot dig. Det där är ju ett uppenbart exempel på något som inte är en kristen värdering. I den meningen att det har inte sitt ursprung i kristendomen. Den formulerades av Konfucius 500 år före vår tideräkning, till exempel. Däremot är det naturligtvis så att kristendomen har plockat upp den och integrerat den i sin lära i en annan formulering i och för sig. Det här var ju den negativa formuleringen. Judiskt utifrån judisk perspektiv. Ja, precis, precis. Så i den meningen så har ju kristendomen naturligtvis plockat upp ett antal värderingar som har sitt ursprung i andra filosofiska traditioner som är betydligt äldre än kristendomen. Nåväl, så det teoretiska perspektivet på kristendom, kristna värderingar, är att de faktiskt inte existerar. Man kan anta ett annat perspektiv, och det är ett pragmatiskt perspektiv. Hur praktiserar kristna organisationer, kristna religiösa ledare, hur praktiserar de värderingar runt om i världen? Och det kan vi återkomma till. Det är ju tyvärr en ganska dyster läsning, eftersom kristna värderingar används för att rättfärdiga en mängd olika övergrepp mot människor i olika kontexter, både historiskt men även i nutid. Det finns exempel på detta, och jag återkommer gärna till det. Så vi måste lite grann bestämma oss, tycker jag, om vi ska diskutera det teoretiska perspektivet, teoretiskt filosofiska perspektivet, eller det pragmatiska, eller kanske både och i och för sig. Tack, vi får nog gå in och ut i båda perspektiven. Mm. Tack så mycket, Kristina. Ja, frågan om det finns kristna värderingar kan ju förstås besvaras på olika sätt. Och ett sätt är ju att säga att det är värderingar som vanligen förekommer i kristen tro. Och där är väl det som är speciellt för den kristendomsdialekt som jag talar, den lutherska. Eller inte unikt för den, men det är tydligt där att etiken är allmänmänsklig. Det är inget kristet privilegium. Men det finns ett ansvar att ta vara på det liv som vi har fått. Och det är gemensamt för människor eftersom vi faktiskt lever livet tillsammans. Det som är karaktäristiskt är då den inbäddning, den inramning som etiken får i just kristen tradition. Det har att göra med Guds bild och människosyn och vart vi är på väg. Både det transcendenta och det immanenta förstås. Men för mig och för väldigt många så är ju det viktiga att vi har ett gemensamt utrymme där vi kan diskutera de här viktiga frågorna som handlar om vår gemensamma överlevnad, om man drar det till sin spets. Och då räcker det inte med värderingar, utan då måste man ju ta konkreta beslut och handla. Kan man inte göra både å ena sidan och å andra sidan, utan man måste välja handlingsväg. Och då är den gemensamma diskussionen om vilka val som är rimliga, vilka som är goda, vilka som skapar det goda samhället, alltid lika viktiga. Och där
hör jag till dem som menar att det är viktigt att vi kan beröra dem och närma oss dem från olika perspektiv. Men vi måste lyssna på varandra, för det är ju inga enkla frågor. För vore det enkla frågor så vore det inte etiska frågor. Och därför blir det ofta så att när man talar om vad kristen tro får för konsekvenser när det gäller etiken, så använder man väldigt vanliga ord. Och vi har nyligen haft ett möte i Malmö inom ramen för ett projekt som leds av ärkebiskop Antje Jackelén, som heter En värld av grannar, som var ett interreligiöst möte. Och det slutar med att man talar om de värderingar som man gemensamt vill värna. Och det är inte så stora överraskningar. Det är respekt, värdighet, mänskliga rättigheter, jämlikhet, ni känner igen dem. Men det viktiga, och det är det här inbäddningen kommer in, och det här är då en interreligiös inbäddning, det är vad man säger utöver de här kodorden. Och då säger de om respekt till exempel. Vi är alla grannar. Vi är öppna för att bli ömsesidigt inspirerade, berikade och förändrade och se varandras sårbarhet som en styrka. Genom våra olika traditioner är vi förpliktigade att utöva gästfrihet på resan från enbart, och nu hör man att det är från engelskan där, från enbart samexistens till tillsammanskap. Tack. Bara sticka mellan med så att vi klarar ut. Det är två ord som har förekommit här som inte alla kanske förstår. Transcendent och immanent. Hur ska vi förklara det? Professor i religionsfilosofi. Varsågod. Det är två latinska ord. Transcendens har med transcendere, gå utöver, betyder ordagrant. Och det är det som går utöver i någon bemärkelse. Till exempel går utöver det vi kan empiriskt erfara. Immanens är också ett latinskt ord. Och det är ett particip som betyder att man är inom något. Något som blir kvar, så att säga, inom något. Och till exempel inom ramen för den här världen. Inom ramen för vad vi kan erfara eller så. Tack. Och nu får du fortsätta förklara. Kristna värden. Värderingar är för någonting. Och hur de skiljer sig. Ja, alltså det är ju verkligen inte lätt att göra det på några få minuter. Men jag tänker mig också så här att i viss bemärkelse är det ju en definitionsfråga helt enkelt. Man kan ju umgås med de här uttrycken lite som man vill. Man kan bestämma sig för att med det kristna världen menar vi det här eller det här. Och så det är i viss mån en fråga vi kan helt enkelt avgöra så. Men jag kommer från katolskt håll alltså, och jag skulle vill jag lyfta fram, jag hade tre punkter här. För det första, jag tänker alltså spontant inte att kristna värderingar skiljer, alltså det primära inte att de skiljer sig från, jag vet inte, från någon slags sekulär common sense eller vad man nu än jämför med. För mig är det inte primärt så att de skiljer sig från någonting, det är inte det primära. Men däremot skulle jag gärna vilja lyfta fram att många värderingar i vår del av världen faktiskt rent historiskt hänger ihop med kristen tro, med judisk kristen tro. Det är faktiskt så. Rent historiskt som ett faktum. Och det, kristendomens och judendomens påverkan så att säga, på våra värderingar är ofta glömd. Så att vi har helt enkelt en slags religionsblindhet. Och så väldigt mycket av det vi har som värderingar idag har ett sånt ursprung. Jag skulle vilja för det första lyfta fram kristen människosyn. Och här har vi att göra till exempel med den här tanken att människan är skapad till Guds avbild. Och det betyder att människan har ett okränkbart värde. Det här är ingen självklarhet. Det är ingen självklarhet i varje livssyn att alla människor är skapade till Guds avbild och därmed har ett okränkbart värde. Men och det har den här bibliska bakgrunden. Och ni vet, det finns en tysk filosof som heter Jürgen Habermas, en av de kanske viktigaste, mest kända filosoferna i alla fall i Tyskland idag. Och han är ateist och han är av övertygelsen att den här tanken om människan skapad till Guds avbild har varit väldigt viktig för västerlandets liksom framarbetande av föreställningen om alla människors lika värde. Att den faktiskt har varit väldigt viktig. Idag är så att vi glömt historien. Och det är för mig också ett problem. Därför att jag tror att vi kan inte leva
utan historia. Vi har rötter och vi kan alltså inte bygga heller ett samhälle med värderingar utan historiska rötter. Vi heter inget historiska varor, vi är kulturvarelser. Och ibland hänvisar man till FNs deklaration om mänskliga rättigheter, den har också sin historia. Och den har bland, komma in på det, ja, och bland annat en kristen historia. Så den kristna människosynen, det andra är naturrättens betydelse. Det är naturligtvis helt riktigt som Christer säger, det finns inte kristna värderingar i en bemärkelse. Naturligtvis inte. Man kan förstå det här på många olika sätt. I den kristna traditionen jag företräder så har vi dels uppenbarelsen, alltså tanken på det här med Bibeln och det som finns där och synen på människan som skapade Guds avbild. Men det finns också naturrätten. Och det är en tradition som går tillbaka till antiken, bland stoiska filosofer och aristotelisk dygdeetik som jag har gjort en väldigt mycket stor comeback i vår tid, Aristoteles etik. Den katolska etiken är väsentligen inspirerad av Aristoteles dygdeetik, naturrättstanken och det bibliska arvet. Och det här är ett amalgam, så att säga. Och i den här tanken ingår det att etiska frågor och allmänmänskliga frågor, de kan vi resonera om förnuftigt. Vad uppenbarelsen, vad Bibeln tillför är, som jag ser det, den katolska traditionen ser det, en bekräftelse bara i grunden av det vi kan inse oss själva. Men ibland behöver vi bli bekräftade. Tack så mycket. Innan jag släpper fram er ytterligare så ska jag bara säga det att jag kommer att släppa fram publikfrågor i slutet på den här debatten. Så att vi är klara till 7:30. Men bara så att ni vet det så kommer ni att få komma till tal så småningom. Men då blir det korta frågor. Ja, Christer, du ville säga något. Två reflektioner. Dels tror jag förstås precis som Ulf att ett land som så att säga har en historisk tradition av att vara kristet, som ju Sverige har. Jag skulle säga att Sverige är inte kristet idag, men det har varit kristet. Så är det naturligtvis så att kristendomen har förvaltat och burit fram ett antal värderingar. Många av dem, enligt min mening, dåliga värderingar, men en del också bra värderingar. Men det är inte samma sak som att kristendomen är upphovskälla till de här värderingarna. Och det är ju den distinktionen som jag tycker är viktig att göra. Man läser Ove Bring, professor i mänskliga rättigheternas historia. Han har skrivit ett stort verk just om mänskliga rättigheternas historia. Han visar väldigt tydligt att det är inte så att de emanerar ur kristendomen, utan att det finns en massa parallella filosofiska idéhistoriska traditioner som har förvaltat och ska vi säga, utvecklat idén om mänskliga rättigheter genom idéhistorien, inte minst indiska traditioner. Men sen tycker jag, om man ska ta, jag tycker Kristina sa en sak som är intressant, om man ska ta fasta på en definition som du gav, nämligen att kristna värderingar, det är värderingar som är vanliga inom en kristen tro, alltså inom en vanlig, inom kristna traditioner. Då måste man ju till exempel säga att föreställningen att människor fritt ska få älska vem de vill oavsett kön, föreställningen att det är oacceptabelt, det är i sådana fall en kristen värdering. Därför att det är ju det är så att säga, det normala förhållandet, den vanligaste förhållningssättet i kristna traditioner i världen. Svenska kyrkans hållning här att vi ska viga samkönade äktenskap, det är ju en avart i förhållande till kristna traditioner globalt. Så att den kristna värderingen med Kristinas definition, det är att samkönade äktenskap och samkönad kärlek är oacceptabelt, det är synd. Och sen finns det då vissa avarter. Ur mitt perspektiv i positiv riktning, jag tycker att det är jättebra att Svenska kyrkan accepterar samkönade äktenskap, men det är en avart i statistisk mening från vad som är kristna värderingar. Okej, tack. Då var det Andreas och sen Kristina. Ja, men det här är ju spännande, för nu hände precis det som jag pratade om i mitt lilla inledande anförande. Nu fick jag veta vad jag tänker. Och så känner jag, ja, men fick du? Ja, men alltså, det här man lyfter upp att kristna värderingar, det borde vara så här och så här, och då borde det handla om till exempel åsiktsfrågor. Och jag menar ju att det som är, det är inte där jag lägger min värdering när det handlar om vad är en kristna värdering. Det är alldeles riktigt. Det som Christer tog upp med Konfucius och så, mycket få saker
har ju uppfunnits i en enda religion. Det är naturligtvis så, den här gyllene regeln, du kan kalla den vad du vill. Man kan uttrycka den ju så, att behandla andra människor som du vill bli behandlad. Den hittar vi i snart sagt varenda lunchrum. Den uttrycks ungefär så här: din morsa jobbar inte här, diska efter dig. Den som skrev den första sån lappen har ju inte uppfunnit det där. Lika lite uppfann Jesus den idén. Det Jesus gjorde var att leva den idén. Det försöker jag också göra. Och då blir det en kristen värdering för mig. När det gäller saker som den kristna kyrkan har stått för i åsiktsfrågor. Samkönade vigslar. Det är en mycket, mycket sen sak. Men det finns mycket, mycket mer där. Så kan jag känna att jag står inte bakom det. Men jag är fortfarande kristen. Så vad mina värderingar är, jag lyfter dem från det Jesus gjorde. Och då säger inte jag att Jesus var helt unik och var uppfann en massa saker. För att det här tankegodset, det finns överallt. Men det handlar om hur lever man den filosofin. Kristina. Det beror på vilken abstraktionsnivå vi vill hålla oss till när vi beskriver vad som är värderingar som delas av många. Och då brukar vi hamna på sånt här som kärlek, rättvisa och fred. Och där är vi ju väldigt många som är eniga. Det är väldigt vanliga värderingar att omhulda. Men sen är ju den svåra frågan: vilka konsekvenser kan vi dra ut av detta? För att vi värnar kärleken och nästan kärleken och omsorgen om medmänniskan. Inkluderar det också omsorgen om de som är homosexuella, om transpersoner och så vidare. Och du sa något viktigt, nämligen att det är klart att kristna ställningstaganden i etiska frågor, om jag använder mina ord, de är präglade av sin samtid. Och det kan ju låta som ett väldigt reaktivt sätt att förhålla sig till tillvaron. Det kan ju också vara ett väldigt reaktivt sätt. Men det är ju också så att de frågor som uppstår i samtiden måste besvaras. Om man inte bara säger att det är inte vårt intresse, vi är bara intresserade av den himmelska här tillvaron, så vi bryr oss inte så mycket om vad som händer här. Men om man är, vilket de flesta är, ändå tycker att det här är viktigt, att vi behöver ta ställning i vår tid, då uppstår meningsskiljaktigheter. Och då har du ju också både rätt och fel i att det finns väldigt många, eller du har rätt i att det finns många värderingar och många ståndpunkter som inte heller jag delar, som finns i olika religiösa gemenskaper och också den kristna gemenskapen. Och det ser jag som ett uttryck för att människor tar ändå etiska frågor på allvar. Och att vi måste ta den etiska diskussionen på allvar. Och där är ju alla vi som intresserar oss för livsåskådningsfrågor och inte bara tycker att det är en privat sak som man kan tänka som man vill om. Alla vi har ju ett ansvar att bidra i den debatten och ömsesidigt kritiskt göra det. Och det tycker jag är en poäng med att tillhöra en religiös gemenskap. Att det är en gemenskap som är förpliktigad till att förhålla sig till sin historia. Och också till sina, det vi bedömer som felbedömningar. Och det gör vi inte helt lika allihopa heller. Men jag tycker att du har en poäng i detta. Att det är klart att det finns värderingar och ståndpunkter där inte kristna är ense. Men det betyder inte att de ena värderingarna är mer kristna än de andra. Ja, Ulf, du ville också säga någonting. Jag skulle säga att när det gäller det här, vem var först? Det kan vara en intressant fråga, men den är inte den avgörande frågan. Vem som nämner en idé först? Många idéer dyker upp i många olika sammanhang. Det viktiga för formandet av en kulturs värderingar är vilka som blir bärande av idén. Och i västerlandet är det faktiskt så att den judiska kristna traditionen har varit bärare av vissa idéer.
Sen att de har funnits också i andra sammanhang, det är så att säga, det är ett faktum, och det styrker dessutom bara den här uppfattningen att moraliska frågor är i grunden förnuftsfrågor, som är också min uppfattning. Det kommer där till. Men det faktum är att en kultur präglas av vissa konkreta liksom, grupper och strömningar och så. Och i västerlandet är det den bibliska människosynen som helt enkelt de facto har varit så present så att den har fått genomslag. Och det är det intressanta. Inte att samma tanke också har funnits i andra kulturer som i det här fallet inte har varit så haft genomslaget. Så jag tycker det är inte så jätteintressant så att säga. Kristna har alla möjliga olika uppfattningar, det är helt enkelt ett faktum. Vi katoliker till exempel, vi är 1,3 miljarder människor, nästan var sjätte människa på jorden är katolik. Det säger sig självt att det finns väldigt olika uppfattningar i en så stor grupp människor, det är alldeles uppenbart. Men för mig är det så att det finns att man uttrycker den kristna tron och dess värderingar på olika sätt i olika tider. Det är alldeles självklart, därför man måste tala den egna tidens språk. Man måste uttrycka sig i de kategorier som överhuvudtaget är begripliga. Jag kunde hålla en föreläsning utifrån Thomas av Aquinos tänkande på 1200-talet och hans amalgam av naturrättstänkande och bibel och dygdetik. Jag skulle kunna göra det, men det är inte det bästa sättet att på ett begripligt sätt förmedla kristna värderingar. Så att det är självklart att man uttrycker sig så att säga, på nya sätt och så. Sen finns det i kristendomen, jag har skrivit upp olika synen på abort till exempel, synen på dödshjälp, synen på genteknik, miljöfrågan, fredsfrågan. Det är viktiga frågor som kristna etiker. Jämställdhet också. Jämställdhet. Det finns en mängd frågor som är viktiga. Och de här frågorna kommer man i praktiken att arbeta med så att säga, och i olika tider och historier blir de konkreta appliceringarna av själva grundtankarna olika. Det betyder inte att man bara rycker upp med rötter och försöker så att säga, man måste också behålla rottrådarna. Och här tror jag faktiskt att Jürgen Habermas har helt rätt att han är som sagt ateist, men han tror att om vi bara klipper av våra rötter så att vi inte har kontakt med dem längre, då kommer också själva värderingarna att försvinna i längden. Därför att om vi har värderingarna i ett vakuum så kommer de inte att överleva. Frågan är vilka är våra rötter? Om vi ska återgå till det här med universalismen. Det finns ju många teologer som menar att Bibeln inte är den enda källan till nutida kristen etik. Varje människa har förmåga att nå en moralisk insikt genom sitt förnuft. Och det finns, man pratar om en etisk universalism där kristen och humanistisk och naturrättslig etik kan mötas. Hur ska vi se på det? Finns det en universell etik som är oberoende av religionerna och som vi kan förhålla oss till? Jag kan bara säga helt kort, jag tänker väldigt mycket så, men jag tror att vi är aldrig kontextuella och därför måste vi ha inspirationer som är konkreta. Vi pratar om de mänskliga rättigheterna till exempel, de skrevs ju i en församling av, ja, det var de som arbetade närmast med det kom från 13 olika länder och olika kulturer, och det var bland annat en kines som hade väldigt mycket inflytande. Det var libanes och det var, ja. De kom från olika förutsättningar och kulturer allihopa. Och det var ju det som gjorde dem så starka. Att de var så allmänmänskliga. Hur ser ni på det? Liksom, du sa att det fanns en väldigt stark kristen framtoning. Någon annan som vill säga någonting om det? Rent de facto. Kristina, kanske vi gör det ordet. Ja. Jag tycker att det är otroligt viktigt eftersom vi delar livet. Det var ju också kommit efter kriget. Alltså vi måste ju lösa det här tillsammans. Och då är det klart att
Den som har ståndpunkten att vi har en alldeles unik etik som ingen annan kan förstå sig på, den kan inte delta i det samtalet. Så att jag tycker ju att det är livsavgörande att det faktiskt är universellt. Sen bärs det ju, alltså värderingar och konkreta ställningstaganden måste ju bygga på något slags övertygelse. Och det gör ju också de mänskliga rättigheterna, att alla är födda fria. Det är ju en bild av människan. Misha. Egentligen var ju tidigare så hade begärt ordet på den andra frågan. Detta, men nu pratar vi i en västerländsk kontext och här har vi präglats både av folkbildning i Sverige, humanismen och allting som inte funnits i öst, de kyrkorna, där de ortodoxa kyrkorna finns, de länderna. Jag är svårt att begära ordet, för jag har ju från början hävdat att det finns inga kristna värderingar egentligen. Jag har redan sagt det här enkla som Hillel sa. Men jag tänker mig bara vår stora grannland i öst som var den största ortodoxa befolkningen. Om jag lyssnar på deras överhuvuds, hur han uttalar sig om människor, då har jag inget gemensamt med honom. Då har Christer och jag betydligt mycket mer gemensamt med varandra. Där den kyrkan en gång var förföljd och nu har ställt sig på förföljarens sida. När man talar om att mänskliga rättigheter, ja men alla grupper har sina rättigheter, bara de utövas inte i det offentliga rummet. Utan vissa människor, om det är så religioner eller vissa uttryck för ja, sexualitet som vi talar om, har bara en plats inom hemmets fyra väggar, men inte i det offentliga rummet. Och då talar man om det som ett bevarande av kristna värderingar och kristen identitet och kristen tusenårig tradition. Så visst blir det ett problem i den jämförelsen för mig som ortodox, hemmahörig i en västerländsk kontext och relaterade till kyrkor där kyrkoledare faktiskt kan uttala rent fascistiska påståenden, skulle inte dra mig för att säga. Så det här med västerlandet och kristendomen, du tycker ju, att det är svårt att tala i de termerna? Jag tänkte på Sverige, hela vår folkbildningsrörelse, alltså olika rörelser som har sina folkhögskolor och hela den här folkbildningsrörelsen har ju bidragit väldigt mycket till att vi kan se på ett tolerant sätt på varandra. Mm. Men sen tänker jag på det att jag kanske bara en biblisk bild som står mig väldigt nära, inte bara för att relatera till andra religioner eller andra ideologier, och det är då inte Noas men Jonas ark. Ni har hört berättelsen kanske, det är ju det gamla testamentet, den hebreiska bibeln, då en båt håller på att gå under och problemet ligger och sover i båten, alltså han är den enda som inte oroar sig för att båten går under. Och alla är uppror, alla börjar be var och en till sin Gud. Och då väcker kaptenen Jonas och säger han, ska du ligga och sova när båten går under? Be du till din Gud, kanske den guden hjälper oss. Alltså det är väldigt väsentligt att se vilken tolerans. Sen när de förstår att han är problemet, han säger kasta mig i sjön så klarar ni er. Då försöker de ändå ro båten i land för att spara ett människoliv. Men till slut så gör de som de gör, han överlever ju, blir en typ av bild av uppståndelsen, och det här är egentligen en bild av hela vår planet. Ett bra exempel, en typ av vägkarta, hur vi tolererar varandra och hur alla är viktiga i den här processen. Jag kan återkomma i så fall teologiskt mer i ortodoxa kyrkan ser det med så småningom. Ja. Christer, sen Andreas. Ja, alltså det som jag tycker är problematiskt här, det är ju att jag företräder ju åsikten att vi ska leva i ett sekulärt samhälle, inte sekulärt humanistiskt samhälle observerar, utan ett sekulärt samhälle, alltså ett samhälle där alla livsåskådningar samexisterar på lika villkor och där ingen livsåskådning ges företräde när det gäller lagstiftning och så vidare. Och varför vill jag då det? Jo, därför att om jag, för att vill inte blanda in mina meddebattörer här utan göra ett tankeexperiment, antar att jag står och diskuterar med en pingstpastor, säger jag. Då är det så att han är övertygad om att Gud finns, han kan inte bevisa att han har rätt. Jag är övertygad om att Gud inte finns, jag kan inte heller bevisa att jag har rätt. Vi ska leva och samexistera i samma samhälle. Alltså måste samhället organiseras på ett sådant sätt så att det är helt oberoende och helt neutralt i förhållande till vem av oss som har rätt. Det vill jag, men det vill inte pingstpastor. Och det här är ju intressanta. Därför att jag säger ju att jag vill att en människa som älskar någon av samma kön ska få leva med den människan, ingå äktenskap och så vidare. Jag skulle aldrig drömma om att säga till pingstpastor, eftersom jag anser att man ska få leva med någon i samma kön, så måste du gifta dig med någon av samma kön. Du behöver inte göra det, för att du tycker nämligen inte att det är rätt. Det ger jag dig frihet att välja bort.
Men du ger inte mig frihet att välja till detta. Om du hade varit en pinspastor. Ja. Jag menar inte det. Jag har ingen aning om att du ser. Jag förstår. Nej, men min poäng är nu att det finns, jag har träffat många pinspastorer som säger att det ska inte vara tillåtet att göra detta. Så min poäng är att jag vill att leva i ett samhälle som är neutralt oberoende till vem av oss som har rätt. Det vill inte den, den fiktiva pinspastor som jag nu har i mitt tankeexperiment. Och det är den stora skillnaden här. Förstår ni vad jag är ute efter? Vi måste leva i ett samhälle som ger människan frihet att göra val oberoende av vilken livsåskådning som är sann. För det kan vi nämligen aldrig verifiera empiriskt eller på något annat sätt. Mm. Då bara Andreas. Det här håller jag helt och hållet med om. Alltså ett sådant samhälle vill jag också leva i. Det sades i början, jag är pastor i Ekumeniakyrkan och det är ett sammanslagning av baptistsamfundet, metodistkyrkan och missionskyrkan. Och mina rötter står i baptistsamfundet, så jag står i en rörelse som 1848 slogs för rätten att få utöva sin religion fritt, utan inflytande från staten, och som blev satt på vatten och bröd för den rättigheten, som sen uttrycks också då i de mänskliga rättigheterna, rätten till religionsfrihet. I min värld så är religionsfrihet inte bara frihet från religion. Och här kan man ju bli, utan det handlar också om friheten till, möjligheten att själv få välja. Och våran fiktiva pingstpastor är inte här. Men han finns, det vet du. Han finns. Men jag skulle inte vilja leva i ett samhälle där en enda sån övertygelse är den som råder. I min värld så är det naturligt att de som uppfyller lagens krav för att få bli vigda, vilket i nuläget ser annorlunda ut än det gjorde för 15 år sedan, de ska ha möjlighet till det. Kanske också i min kyrka. Men kanske. Ja. Bara kanske. Nej, men det beror ju på vilken kyrka jag finns i. Om du frågar, jag försöker tänka, det finns massor med olika kyrkor. Min poäng är att den fiktiva pingstpastorn ska naturligtvis ha all rätt i världen att säga, det gör vi inte här. Det är viktigt. Det, ja. Och det är liksom, men friheten att få tänka sin egen tanke, den kan inte begränsas till att man får säga, men du får inte tänka någonting annat än det jag tänker. Och det gäller inte bara den fiktiva pingstpastorn, det gäller alla här uppe på podiet och alla här inne i rummet. Ni behöver inte tänka som jag i alla frågor. Tack gode Gud för det. Väldigt kort replik från Christer. Nej, jag bara höjer. Kristina. Nej, men jag spar det i sådana fall. Okej, okay. Ulf tror jag begärde ordet första, så kort. Ja, det räcker till en Christer. Ja, det är inte första gången vi diskuterar det. Alltså det är så här, jag håller ju med dig i själva principen. Därför att jag vill heller inte ha ett teokratiskt samhälle. Alltså att religionen så att säga bestämmer den samhällets lagar och så. Och det är den principiella skillnaden mellan kyrka och statsmakt, eller mellan religiösa samfund och staten, med statens lagstiftning som oberoende. Och den ställer jag mig också bakom. Så att pingstpastorn kan, den här fiktiva pingstpastorn kan naturligtvis inte säga till någon du får inte gifta dig på det sättet. Därför att jag håller med om den friheten. Så det är inte frågan. Jag tror ingen av oss här vill ha en i den meningen så att säga statskyrkosystem, att kyrkan reglerar lagstiftningen i ett land. Däremot är det så att man måste i ett öppet samhälle ge plats för olika synsätt på saker och ting, också när det gäller äktenskap, också när det gäller abort och så vidare. Till exempel, jag har en uppfattning om abort som inte är en majoritetsuppfattning, men det måste vara möjligt att ha den uppfattningen i ett öppet samhälle. Och, men där talar ju också om olika kristna värderingar, kan man säga. Absolut, jo. Men, och när det gäller äktenskap, på katolskt håll har vi en väldigt specifik, jag skulle inte egentligen uppfatta det som primärt en moralisk fråga, utan som en fråga om förståelse vad ett äktenskap är. Och vi har ju den här uppfattningen att i katolska kyrkan är äktenskapet ett sakrament. Alltså det har alltså en religiös betydelse i sig, själva äktenskap, som vi tolkar det. Och då är det en bild
man och kvinna är en bild av relationen mellan Kristus och kyrkan. Och i centrum är faktiskt detta att få barn och ta hand om barnen. Så att det är en väldigt speciell tolkning av äktenskapet. Och utifrån den blir det svårt med samkönade äktenskap. Inte ser att det finns väldigt olika värderingar. Ja, men det är väl men, från kristna. Ja, Kristina som har begärt ordet. Jag tycker det är en intressant fråga vad det är att ha ett neutralt samhälle. Jag tror vi alla är överens om att vi vill inte ha ett samhälle som styrs av någon religion eller någon annan typ av livsåskådning. Utan det ska vara plats för alla. Men frågan är ju vad det betyder. Betyder det att vi inte ska diskutera till exempel religiösa värderingar eller sekularistiska värderingar? Tycker jag att det är viktigt att allt detta ryms. Och det är ju så att vi behöver hela tiden hjälpas åt för att se dem som inte vi räknar med. Så har det varit när det gäller vilka vi räknar som samhällsmedborgare, att sedan antiken är det bara vita läskunniga män med viss inkomst. Eller är det fler, jag har sagt att det är fler, och så kan jag någorlunda vår egen rösträttshistoria, det är ju ändå ett sätt att vara delaktig i samhället. Och så vet jag när kvinnorna fick rösträtt, ja, men det är ju bara något år efter det att alla män fick rösträtt, alltså att de blev befriad från inkomstprövning och sånt. Eller relaterat till inkomst och annan social ställning. Och sen är det ju så att det är mycket, mycket senare som funktionshindrade får rösträtt. Och det vet jag faktiskt inte vilka som drev, men jag tror inte det var kyrkan. Utan så där är omyndigförklarade också var ju ända till 80-talet. Ja, så att det är därför jag menar, vi har alla, alltså ett samhälle är alltid blint för rättigheter som behöver värnas. Så att vi behöver hela tiden hjälpas åt att hålla den här diskussionen levande. Men det är det vi gör nu. Ja. Jag tror att Mischa också faktiskt... En reaktion på detta med äktenskap, det är samma för oss. Alltså vi har en sakramental syn, äktenskapet är inte... Ortodox bemärkelse inte ens tills döden skiljer oss åt eller dem åt, utan döden förenar dem. Det är en sån väldigt idealisk syn man har. Problemet är bara vad händer med den som hamnar utanför den idealiska bilden. Visst, i Sverige har vi ju då partners, eller vi har äktenskap även civilrättsligt som en juridisk form. Men vad händer i själva samfundet som den ortodoxa kyrkan, som är en stor utmaning för oss, för människor som är homosexuella till exempel, eller har en annan typ av sexuell läggning? Var blir deras plats i gemenskapen? Betraktas det fortfarande som synd att vara homosexuell eller i vissa fall att ha en utlevd homosexualitet? Det är frågor, tror jag, som vi fortfarande inte har löst rent pastoralt i till exempel i den ortodoxa kyrkan, där jag vågar vara en hel del självkritisk. Christer? Jo, jag tänkte bara på den här frågan om samkönade äktenskap. Det finns ju en väldigt enkel lösning på det här, och det är ju helt enkelt att ta bort vigselrätten från samtliga samfund. Svenska kyrkan, katolska kyrkan, hela samfund, ni ska inte ha rätt att viga, utan det ska bara staten, alltså civilrättsliga äktenskap. Man viger sig borgerligt. Precis, man viger sig. Sen ska naturligtvis alla samfund ha rätt att göra vilken religiös ritual de vill kring två människor, och framförallt rätt att vägra göra det för vilka de vill. För att så länge de inte har ett statligt uppdrag så har naturligtvis samfunden rätt att vägra viga samkönande eller skilda kvinnor eller rasbland äktenskap eller vad man nu hittar på för mer eller mindre extrem princip för vilka man inte vill viga. Och gillar man inte det, då får man gå ur samfundet och skriva debattartiklar och protestera mot att de har en sån hemsk människosyn, så att säga. Men staten ska inte ha synpunkter på det. Så det här går ju enkelt att lösa. Vi vågade inte äktenskapsutredningen 2008 eller när det var. Vågade inte gå hela den vägen, men jag vet att det var uppe på bordet i den utredningen. Sen ett par saker till. Du talade förut om, du antydde att du tyckte att någon här talade om för dig vad du borde tycka. Jag vet inte vem du syftade på, men alltså. Men det kan knappast ha varit jag, för min definition på kristna värderingar är ju att det är en kameleon som bara smälter in i väggen och blir precis det som omgivningen vill. Och eftersom jag inte känner dig sedan tidigare så har jag ingen som helst uppfattning om vad du tycker i sakfrågor. Men alla som har varit på ett filosofiskt seminarium vet att man kan inte... Eller alla som har varit på ett filosofiskt seminarium vet att man måste börja med definitioner, annars blir diskussionen meningslös. Och om jag skulle lansera
definitionen av kristna värderingar som en kameleont, då skulle jag bli utvisad direkt, för det, då stoppar ju diskussionen. Och därför tycker jag att Kristinas definition är så himla bra, nämligen kristna värderingar är de värderingar som är vanligast förekommande i kristna samfund och kristna kontexter. Och då måste vi ju tala om hur det faktiskt ser ut i världen. Och då menar jag att samkönade äktenskap, it's a big no-no. Ytterst restriktiv syn på aborträttigheter är det absolut vanligaste föreställningen. Det är alltså en kristen värdering med stort K, att kvinnor inte ska ha rätt att göra abort. Stamcellsforskning ska vara förbjuden, åtminstone embryonal stamcellsforskning, vilket är ett av de mest lovande vetenskapliga områdena överhuvudtaget inom medicin. Det finns en mängd sådana exempel. Och det viktiga här är att det går inte att säga att vissa av de här värderingarna är rätt ur kristet perspektiv, vissa fel. Ett väldigt tydligt exempel. Desmond Tutu brukar ofta lyftas fram i olika sammanhang som en man som på grund av sin kristna tro kämpade mot apartheid. Och det tror jag han gjorde. Han är ju en hjälte. Han är ju verkligen en hjälte. Men vad som väldigt sällan nämns är att hela den reformerta holländska kyrkan i Sydafrika från 60-talet och framåt var den kristna kyrkan som drev igenom apartheidlagstiftningen. De uppmanade regeringen att förbjuda rasblandade äktenskap. Man hade ett stort kyrkomöte, det här kan du bättre än jag, men jag tror att det var 1969. Kyrkomöte i Sydafrika där man presenterade ett dokument som på teologisk kristen grund förklarade varför apartheid är nödvändigt. Hade de fel ur ett kristet perspektiv? Nej, det kan man inte säga. De hade goda teologiska argument för detta. Men Desmond Tutu hade inte heller fel, för han hade också goda teologiska argument för att kämpa mot apartheid. Och det är ju det här som är problemet. Idag skulle jag ju säga att en kristen värdering är att vara mot apartheid, därför att de flesta kristna församlingar i världen är det. Så det är en väldigt bra definition. Men jag säger bara att vi behöver inte gå så långt tillbaka i historien för att hitta värderingar som vi idag tycker är fullständigt avskyvärda, som var kristna värderingar. Mm. Tack för det. Mischa ville komma med väldigt kort. Just för de ortodoxa är just det vanliga att man har civilt äktenskap först och sen så har man då ett kyrka. Bra där! Och det är redan från Justinianus tid, alltså i gamla Bysan. Ja. Man gick Notarius Publicus och sen så gick man och hade en akt i kyrkan. Och det är helt naturligt och vanligt för de flesta. De flesta ortodoxa prästerna har inte vigselrätt i Sverige. Ja, okej. Okay. Ja, Christer, det var jag som sa det här. Och jag gjorde det lite grann för att reflektera över den här situationen som jag ofta hamnar i. Därför att den här definitionen av kristna värderingar som någon slags, det paket av uppfattningar som är vanligast i kristendomen, det är en jättebra definition. Det är pragmatiskt. Ända tills man börjar prata om mig. Väldigt, väldigt många av de där sakerna stämmer inte med mig. Så antingen är jag inte kristen. Eller så är det så att de här, den definitionen, den funkar på ett högre plan. Men när man kommer ner i det verkliga livet, då blir det en annan sak. Och när med vixlar och borgerlig vixel, den som la propositionen om borgerlig vixel i riksdagen var en baptist. Som menade att det här borde vara någonting som staten sköter om. Sen får vi andra ha våra ordningar som vi har dem. Det är en tanke som drivs på många ställen. Tills vidare så har Ekumenierkyrkan, och det var det här kanske också i min kyrka. För i Ekumenierkyrkan så har man ju valt att säga det där är en fråga som den lokala församlingen får själv bestämma vilka gudstjänster de ska fira och inte. Det bestämmer inte vi på liksom högre nivå. Och det är ju den grundläggande kongregationalistiska principen. Det betyder att det ser lite olika ut beroende på vilken ekumeniakyrka man kommer in i. Så är det. Det betyder att vi inte är framme. Vi har en hel del kvar att göra. Men vi är ett antal steg på vägen. Ulf har begärt ordet, Kristina, men du ville komma med en väldigt kort replik. Ja, det är en kort replik. Väldigt kort. Men du kan inte säga att den här definitionen inte funkar i verkliga livet. 100 000 kvinnor om året dör i sliten av illegala aborter som har gått snett på något sätt. Du kan få 30 års fängelse i El Salvador om du har genomfört en illegal abort och om man upptäcker det på sjukhuset. Då blir man fjättrad i sjukhussängen. Din kropp betraktas som en brottsplats som man kallar på polis. Och om de styrker att du har gjort en illegal abort så kan du få upp till 30 års fängelse. Det är verkliga livet för de här kvinnorna. Du kan inte säga att den här definitionen inte gäller i verkliga livet. Miljoner människor dör i sliten av AIDS. Inte nu längre kanske så mycket för att man har bromsmediciner,
Men tidigare, därför att kondomer förbjuds av katolska kyrkan i massa länder. Däremot så funkar inte den här definitionen på individnivå. Då, och det är ingen som har påstått. Men du avviker från statistiska gruppnivån. När det gäller det här med vigselrätt och så, det är faktiskt så att katolska kyrkan vill också skilja på det där. Och vi var också för att det ska finnas en statlig vigselrätt och sen kan samfunden viga. Så vi är också av den åsikten. Det har att göra med att vi vill ha en skillnad mellan statens lagar som gäller hela samfundet och kyrkans. Så vi har också den uppfattningen. Ja. Och det är väldigt vanligt i katolska länder att man skiljer på det. Så alla är överens här? Ja. Men sen vill jag säga någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Jag vill säga, det är två saker jag ska se om jag kan säga väldigt kort. Förhållandet mellan individ och gemenskap är ett väldigt viktigt fråga i sammanhanget. Därför att vi tillhör alla gemenskaper som vi identifierar oss med i mer eller mindre grad. Ingen av oss är en total isolerad monad. Och vi påverkas och vi är delaktiga. Men vi också identifierar oss i olika grad. Till exempel, det är så lätt att vara den präktige. Va? Men jag till exempel, jag är också docent här på Uppsala universitet. Ett universitet som bedriver rasforskning ännu in på 60-talet. Jag är en del av den sammanhanget. Och det är jag frivilligt. Jag började inte vara här vid Uppsala universitet. Men... Och den rasforskningen som har väldigt... rasismforskningen? Det här med att man... Rasbiologiska institutet. Du menar rasbiologiska institutet? Ja, ja. Okay. Och det var väldigt tidigare. Aktivt här på, ja. På 20-30-talet. Men det var långt in fanns den här verksamheten. Och den var en viktig inspirationskälla för nazismen och deras syn på judarna. Vi är alla del av kontexter som vi inte... som vi identifierar oss med, mer eller mindre. Och, och det gäller oss alla. Och sen, kristen etik handlar inte bara om preventivmedel, om samkönade äktenskap och de här frågorna som just nu är väldigt... kristen etik handlar väsentligen om en människosyn där människan har ett okränkbart värde, och det handlar om att ta hand om miljön, det handlar om fredsfrågor, det handlar om till exempel vad kan vi göra när det gäller genteknik, får vi göra vad som helst. Det är stora fält av frågor som är väldigt viktiga och som vi tyvärr då inte alls har kommit in på här, men det är egentligen där som är de aktuella frågorna i kyrkorna. Kvinnorättsfrågan då? Också, men det är en mänsklig rättighetsfråga. Ja, det är också en viktig fråga. Och det är också någonting som diskuteras mycket i kyrkorna. Jag vill bara nämna, jag har varit katolsk präst i över 25 år och katolik i ännu mycket längre. Jag tror aldrig jag har hört en predikan om abort till exempel. Jag vill bara nämna det. Kristina? Jag tycker att... det viktigaste i alla etiska frågor det är om argumentet är bra eller inte. Och då spelar det ingen roll vilket namnet är. Om det är kristna värderingar eller humanistiska värderingar. Vi kommer ibland ändå till olika ståndpunkter. Och det är ju inte så länge vi har haft fri abort, fri legal abort i Sverige heller. Född på 50-talet och där någonstans på 80-talet så var det väldigt många av mina kamrater som upptäckte att de hade fler syskon. Därför att det fanns bort adopterade syskon som ingen hade velat tala om. Och bara den smärtan för de kvinnorna, för det är kvinnorna som har lämnats väldigt mycket ensamma med de här frågorna. Det är helt oförsvarligt. Och det var inte bara en kristen argumentation, utan det var ju allmän. Kvinnors mänskliga rättigheter har stått längre ner på skalan. Barns mänskliga rättigheter funktionshindrades. Så att vi behöver utmana varandra och vi har så stora utmaningar. Det är lätt att vara för fred, men det är svårt att precis säga hur det ska vara i en viss situation. Och där har vi olika uppfattningar och där behöver vi diskutera i ett samhälle där vi har inte bara olika hemhörighet med våra värderingar, utan där vi också delar väldigt mycket. Det är det gemensamma samhället. Och där måste vi mötas. Det får inte vara nog med att jag säger att jag hänvisar till Bibeln eller att någon annan hänvisar till de mänskliga rättigheterna i FNs deklaration. Det viktiga är vilka konsekvenser vi drar
hur vi kan ta ansvar för dem och på vilket sätt vi vill påverka. För det är också lite olika hur vi ser på var drivkraften finns till att påverka samhällsutveckling och politiska beslut. Ja, och vi skulle vara lite politiska ändå på slutet. För att det är ju som sagt, som jag såg i inledningen här, så finns det en forskare som heter Magnus Hagevi som har visat att antalet svenskar som kallar sig kristna minskar över tid. De som inte kallar sig kristna har ganska länge varit i majoritet. Medan de som säger sig stå för så kallade kristna värden just nu ökar markant. Och det här har han tolkat som att de kristna värdena framförallt är ett slagträ mot de som inte gillar muslimer i landet. Dels undrar jag, kan man skilja på det kristna kallas för kristna värden och det som rent allmänt kallas för kristna värden, och även av människor som inte är praktiserande kristna? Vad är det för någonting? Och om det nu skulle ligga någon sån här tanke, islamofobisk tanke bakom, är det överhuvudtaget förenligt med kristna värden? Ja, för det första kan man inte säga att det är islamofobiskt, därför att om det är så att du vänder dig emot vissa värderingar som förekommer inom vissa grenar av islam, det betyder ju inte det att du är islamofob för att du gör det. Eller? Nej, men om man använder kristna värden för att markera. Ja, nej, men där tror jag Magnus Hagevi har rätt. Ja. Därför jag tror att man refererar till kristna värden utan att veta vad det är. Vi är marinerade i en kulturtradition där Svenska kyrkan varit framgångsrik med att lansera begreppet som rätt värderingar. Nu är det ju så att det är inte precis kristendomen i världen som har gått i bräschen för kvinnors jämställdhet och frihet och så vidare. Så det är ju som sagt en det är ju fake news. Va? Men icke desto mindre så tror jag att det är den bilden som många svenskar har utav begreppet kristna värderingar. Så jag tror att vi har rätt i att det är en reaktion mot värderingar som vi uppfattar som oerhört mycket mer patriarkala och från främmande kulturer. Det tror jag han har rätt i den analysen. Man har ju faktiskt dubblat antal personer från 20% till 40% på 5 år, tror jag, rättar man är fel, som vill att Sverige ska vila på kristna värderingar. Trots att... Vet man vad kristna värderingar är då när man säger det? Nej, jag tror inte man vet. Kristina? En sak om vilken roll kristendomen har haft ändå för att bidra till kvinnors frigörelse. Det är ju en utbredd religionsblindhet som gör att man faktiskt länge inte såg att en sån som Fredrika Bremer i vårt land, men även suffragettrörelsen, att de hämtade mycket av sin kraft i övertygelsen om att vara Guds avbild och i strid med många som hade kyrklig makt, men dock icke med alla. Men det är nog ett amalgam där utav värderingar som slår igenom. Men det är otroligt allvarligt att man avgränsar kristen etik på ett sånt sätt, eller kristna värden på ett sånt sätt, att det inte omfattar alla människor. Men det vet vi, att alla som står upp för varje människas värde och värdighet i skarpa frågor får vara med ofta om ganska otäcka saker. Och därför är det ju, det vet ju du också Maria, inte minst, att det är ju väldigt viktigt att ta avstånd från de som hävdar att det skulle vara förenligt med kristen tro att skarpt avgränsa sig till exempel från människor av muslimsk tro. Det är medmänniskan som är den som ska ha vår omsorg. Andreas och sen Misha. Det fanns en fråga här om man bör skilja på idén om kristna värden och kristna värderingar från de kristnas värderingar. Och det är lite det jag försöker göra, konstatera att det finns ett, ibland så blir det som ett paket. Och sen så står jag där och tänker, jag känner inte igen mig riktigt i detta. Och en del av, jag håller helt med dig Christer om det här, att den här idén om kristna värden som någon slags kulturell sak, jag pratade om det i början, om att det är ett av dikerna, att en stor del av den här ökningen av människor som vill stå för kristna värden, att det står egentligen för någonting annat. Och då tänker jag igen, då måste jag gå tillbaka igen till den här mannen, Jesus, vad gjorde han och vad sa han?
Och jag tänker på berättelsen om den barmhärtige samarien. Några av er har säkert hört den till leda, någon annan tänker, ja, det där har jag hört någon gång. För det som händer där är ju att det är just det här främlingskapet som finns och som fanns mellan judar och samarier som Jesus i den här berättelsen är så tydlig med. Att där du ser en människa som är nedslagen i diket så är det en mänsklig uppgift att hjälpa till. Det spelar ingen roll vem det är. Och då får jag får jättesvårt när kristendom används för att liksom rättfärdiga någon slags avståndstagande och säga att muslimer, eller vilka det nu än är, att de hör inte hemma. Och jag tänker, det var precis tvärtom mot vad Jesus sa. Men finns det inte också gemensamma värderingar mellan muslimer och kristna? Det finns ju mycket samarbete mellan kyrkor och moskéer. Det måste ju finnas mycket gemensamma, det är samma Gud till att börja med. Så att, det finns men ni är ekumeniskt intresserade så att, ja. Det måste finnas mycket sånt. Mischa, du kanske? Jag skulle kunna gå vidare och prata också om Jesu möte med den samariska kvinnan. Alltså i en kontext som var väldigt, väldigt patriarkal, så bryter ju vår tros upphovsman verkligen den här mönstren och upphöjer kvinnan. Kvinnorna som följde honom, kvinnorna som var vid graven. Så det är väldigt viktigt att komma ihåg detta. Men sen är det också kontexten, alltså för att återgå till det tidigare vi talat om, att i vissa länder så är den lutherska evangeliska kyrkan kan ju vara väldigt, väldigt patriarkal och konservativ, så att man till och med bryter relationen med härvarande kyrkan i frågor, vissa etiska frågor. Medan vissa ortodoxa kyrkor som finns i väst, som den i Finland, kan andra sidan vara väldigt liberal. Och jag tänker mig också den problematiken då med kristna mot muslimer. De som verkligen har ett problem, det är ju, de kommer från egentligen samma kontext. Alltså syrisk ortodoxa, vi har jättesvårt att få med syrisk ortodoxa en dialog med muslimer. De som verkligen borde sitta där. De kan språket, de kan kontexten, de har allt gemensamt förutom vissa variationer av tron då i så fall, för islam är ju också väldigt nära kristendomen som alltså religion, en brahmitisk religion. Men det går inte, för att deras övertygelse säger att det är deras fiender som kommer efter dem till Sverige för att islamisera Sverige, och de kommer gå samma öde till möte som de har gjort i sina hemländer. Och det är ju otroligt svårt att ta ifrån dem den här uppfattningen som de har hemifrån från sina länder. Det krävs alltså oerhört mycket från vår sida. Men det är just trauma, tror jag. Ja, trauma som de bär med sig. Och det går vidare från generation. Jag tror att Ulf säkert har det också i sina... ni har ju också ganska många orientaler i katolska kyrkan. Så att det är ett jättestort problem. Men jag menar fortfarande, det finns inga kristna värderingar. Alltså det finns inga kristna värderingar. Det handlar inte om värderingar, utan det handlar om helt andra ovärderliga värden i tron än värderingar, tror jag. Ulf begärde ordet och sen Christer. Vi får hålla korta repliker nu, vi ska hinna med. Nej, men kristna värderingar, det är väldigt svårt att hantera. Därför att om det instrumentaliseras för att till exempel vara islamofob och så, då är det ju djupt problematiskt. Det är ingen tvekan om det. Och jag vill också hänvisa till att ofta är det så att troende från olika religioner har lättare att förstå varandra än människor som visar vi människor som inte alls har en religiös tro. Det är ofta så. Så att det här är komplext. Jag har ofta lättare att dela vissa typer av erfarenheter och så med en muslim och en jude än en helt sekulär svensk. Alltså det är komplext. Men sen är det också så, och det är också så, till exempel den katolska kyrkan för en nära dialog med islam, vilket vi också gör, inte minst de senaste påvarna har gjort det, då kommer också kritiken, ja men nu kommer ni att närma er islam. Så man kan alltså, det här är attans komplext. Jag är naturligtvis övertygad om att det vi kallar för kristna värderingar, som vi är väldigt oense om, kanske oklara om vad det är för någonting. Jag är naturligtvis övertygad om att det finns väldigt viktiga värden där. Synen på människan som skapar till gemenskap med Gud. Alltså en grundläggande respekt för människan. Och det är för mig en kristen värdering, ett kristen värde. Och det är naturligtvis så att jag, för mig är det viktigt. Men man får inte instrumentalisera det för att slå mot andra grupper. Christer.
Men jag bara funderar på, Kristina, du sa nyss, rätta mig om jag fel, du sa att det inte är förenligt med kristen tro att ta avstånd från vissa grupper. Var det rätt? Det kan jag ha sagt. Ja, jag tror det. Och det, jag tycker det är så märkligt att du säger det där, för det är ju rent objektivt falskt, detta påstående. Vi vet ju att det är förenligt med kristen tro att ta avstånd från vissa grupper. Till exempel att vara för apartheid. Jag gav exemplet precis på det nu. Eller lyssna på predikningar i amerikanska megakyrkor idag. Det är alldeles uppenbart att de tar avstånd ifrån olika typer av grupperingar. Det är fullständigt förenligt med kristen tro. Tack och lov är det också förenligt med kristen tro att inte ta avstånd från andra grupper. Och det är ju därför som kristna värderingar är en kameleon. Och det är därför din definition är den enda som håller när man ska diskutera det här på riktigt, nämligen vad är det vanligaste i kristna rörelser runt om i världen? Kristina, du har både rätt och fel. Det viktigaste är ändå vad som är min övertygelse om vad det är rätt, hur det är rätt att både tänka och handla. Och där är jag beredd att diskutera med vem som helst. De som säger att de har kristna värderingar, de som säger att de har inga värderingar. Och jag tror att det är det som är så avgörande, att det inte blir ett skäl till att retirera. Utan precis, så jag ska inte säga kanske att det är en kameleont, men det finns väldigt många olika uppfattningar. Och det är klart att det är viktigt att ta strid för den uppfattning man själv står för. Självklart. Ja. Men jag får bara säga, du sa förut att det handlar bara om att gå tillbaka till Jesus. Det är klart att den holländska reformerta kyrkan i Sydafrika också hänvisade till Jesus när de försvarade apartheid. Det var ju inte så att de följde någon annan profet, Brian eller någon, utan det var ju Jesus som följde. Men de var fel. Ja, just det, men det tycker du, ja. Men det tycker inte de. Mischa, vi har uppdelat att jag slutade ut i Gamla testamentet och såg att en av Noas söner skulle vara de andra tjänare. Så att det finns ju också en gammaltestamentlig bild för, som de stödde apartheiden på då. Ja. Att han skulle vara Sens och Jaffets tjänare då. Och det var den svarta rasen afrikansk. Men bara med att säga ordet, det är komplicerat där, för Egypten har ju det sekulärt styre. Men där är ju ateism förbjuden. Ja. Ateismen är förbjuden i ett land som har sekulärt styre. Ja. Jag tycker för oss som då har människor kommit till Sverige, det är lika viktigt för oss att kämpa för kristna konvertiter som inte kan återvända till sina länder, som för homosexuella eller för ateister. Det är självklart att människor inte ska kunna utlämnas, skickas tillbaka till länder där de riskerar, eller politiska dissidenter för den delen, när vi är inne på politik. Ja, vi är överens. Det är självklart, jag tror inte det är kristna värderingar, jag tror att det här delar vi. Ja, oh, ja. Det här har vi med oss. Men kort bara, du nämnde Gamla testamentet. Ja. Kristendomen kommer ju liksom härleds från Kristus. Jag pratade med någon person och nämnde den kristna värderingar, och då sa han, jag har 10 Guds bud. Att det var kristna värderingar. Men hur ska man se på Gamla testamentet? För där finns det ju också lagar som går ut på att man ska stena olydiga barn och kvinnor som inte är oskuld eller gift och sådana saker. Hur ska man se på det? Alltså jag tänkte bara knyta an till det jag sa från början. Alltså det är också tolkningar och efterlevnad av det. Från vårt perspektiv har vi inte Bibeln bara. Alltså Bibeln är inte ens Guds ord för oss, utan Guds ord är Kristus. Bibeln är boken om Guds ord, om logos. Så att från det perspektivet ska jag säga, försvann lite för mig. Ja. Vad var vi inne på? Gamla testamentet, 10 Guds bud. Ja, precis. Det som Ulf sa, det är jude och kristet. Och både Hillel, som jag nämnde i början, och Jesus är ju uttolkade på ett tolerant sätt och på ett människokärleksfullt sätt av de här lagarna. Jesus bryter inte egentligen en enda lag. Han är jude fullt ut. Han är ingen kristen. En separation med juden och kristen kommer först senare efter Jerusalems förstörelse. Det är nog samma religion. De första kristna, eller var egentligen de sista judarna som trodde att Jesus skulle komma tillbaka. Så att, och det är alltså väldigt mycket tolkningar vem som gör det. Precis, det är ganska stor skillnad på Gamla och Nya testamentet. Inte ens Bibeln eller kristna Bibeln. Inte ens Guds 10 bud, då är det ständiga. Luther tog väl bort detta bud och avbildningsförbudet och delade upp det 9 i 2, som från början räknade. Och Kristina ville, vi måste snart släppa in publiken. Det finns väldigt mycket vi kan säga om det här och den mänskliga moralen. Vi pratade om den gyllene regeln som ju finns i stort sett alla större religioner och även andra etiska läror, så finns det en variant på den gyllene regeln. Kristina?
Ja, bara kort. Det är inte bara Gamla testamentet som vi finner hemska texter. Det är också Nya testamentet. Om jag bara håller mig till dem, jag brukar säga det, att det är en vanlig missuppfattning att Bibeln är till för att hålla oss på gott humör. Utan den är till för att också få oss att tänka. Så det är verkligen en smitväg som jag tror inte någon av oss rekommenderar, att bara hänvisa till ett bibelord. Men jag tycker det är väldigt viktigt att säga att det är inte enbart i den hebreiska bibeln, utan också Nya testamentet har texter som man kraftfullt behöver ta avstånd ifrån. Och jag tror att det är faktiskt en av poängerna. Den är inte bara till för att hålla oss på gott humör. Men är det ens möjligt att bygga politik på kristna värderingar? Så det är kristna värderingar som är grunden för allt. Kristna låter sig inspireras av sin tro också i sitt politiska handlande. Det ligger på ett personligt plan på det sättet. Så är det naturligtvis möjligt. Man ska inte göra en ideologi av det. Men sen, jag vill bara, precis som Kristina, Nya testamentet och Gamla testamentet ställer oss inför problem. Och så är det absolut helt naturligt att det är så. Och det är inte så att, i judendomen när man verkligen van vid att tolka allegoriskt. Det vi med våra moderna ögon som tror att heliga texter alltid har förståtts bokstavligt. Det är ett stort missförstånd. Titta bara på hur Paulus omgår med Gamla testamentet. Detta att tolka allegoriskt är det är judiskt och det är urkristet. Nu ska vi vara ute här om 13 minuter. Kort kommentar. Ja, väldigt kort. Vi måste släppa in publiken. Alltså det vore ju fullständigt förskräckligt om vi byggde politiken på kristna värderingar. Det tror jag vi alla fem är överens om vi accepterar Kristinas definition av kristna värderingar. Däremot måste ju varje politiker ha rätt att argumentera utifrån vilken övertygelse hen har. Men argumentationen måste ju vara sekulär. Har vi en mikrofon till publiken och finns det någon fråga? Jag kunde skicka runt den här om frågor. Jag har högt så kan jag hjälpa till. Jag var inte för. Vem var här nere? Ja. Tack för ett intressant samtal. Jag är lite förundrad över att vi alla är här och undrar vad kristna värderingar är för något. Ni är fyra präster som inte kan ge ett entydigt svar på den frågan. För detta ärkebiskopen ansåg att man inte ens behöver tro på trosbekännelsen för att vara kristen. Kan man ens betrakta kristendomen som en livsåskådning som kan vara vägledande i människors liv? Vi tar en fråga till på samma minuta. Väldigt kort, ja. Religiösa friskolor har jag undvikit, är det avsiktligt? Jag hoppas jag undviker. Jag tror att vi måste hoppa över den debatten just ikväll. Ska inte ha oss med det. Men vi svarar på den första frågan. Det finns uttolkningar av kristendomen. Till exempel vi har katolska kyrkans katekes. Och där är det mycket tydligt vad katolska kyrkan har för uppfattningar om massor av frågor. Så det finns konkreta liksom, uttolkningar. Det finns många sådana. Men det finns konkreta uttolkningar som man kan säga det är kristendomen enligt katolska kyrkan idag. Det kan man göra. Sen är det religiösa friskolor. Jag är mycket engagerad i det där. Jag tror vi måste hoppa den debatten faktiskt. Jag tänker på vår ursprung i judendomen. Där fanns ju alltid två vägar åtminstone. Den här Hillel hade ju Shammai. Den shammaitiska skolan var ju otroligt hård. Så det var inte så enkelt för judendomen heller. Utan det fanns alltid motsatta uppfattningar och saker och ting. Jag tror att Sverige är kristendomen också. Det handlar inte som jag initialt sa, för mitt perspektiv ortodoxa handlar inte om idéer och församtalanden, utan handlar om liv faktiskt. Om liv och liturgisk verklighet och gemenskap. Att föra samman väldigt många människor, alltså olika världsallt. En människa är ju ett världsallt gärna, både från judisk och kristisk perspektiv. Och det är inte lätt. Ska vi... Ja, ytterligare frågan. Varsågod. Både en idé och en fråga. Varför skriver man inte en ny bibel utan man håller sig till den här gamla som har gamla föreställningar och så vidare? Kristina får få svara på den, sen går vi vidare. Tror jag ett väldigt viktigt svar på den frågan är att å ena sidan det görs det hela tiden. Det skrivs hela tiden tolkningar i nutiden som förhåller sig till de bibliska texterna. Men det är väldigt viktigt att göra det, därför att det speglar det mänskliga livet, att det finns
både goda vägar, goda exempel att följa, men det finns också sånt som man behöver ta avstånd från. Det befriar inte Bibeln från det, befriar inte heller, det finns inget sätt att bli befriad från det, utan det är den belägenhet som mänskligheten befinner sig i. Men jag vill säga att det är skillnad på att säga som vi har gjort här, att det finns olika ståndpunkter som kan försvaras med kristna argument och att det inte finns något som är kristet. Och jag vill gärna vifta med Sveriges kristna råds bok om människors värde och värdighet som kom förra året, som ger både de grundläggande principerna, talar om hur det relaterar till mänskliga rättigheter uttryckt i FNs konvention och ger praktiska exempel. Det här är skrivet av kyrkorna tillsammans i Sverige. Nästa fråga. Ja, Jonas Eriksson, jag är från ett parti då som hävdar sig hämta inspiration från kristna värderingar. Och, vilket parti? Kristdemokraterna. Om man brukar tvivla med. Men det här med att, jag tycker Ulf Jonsson sammanfattade väldigt bra, att det är ju det här med människovärdesprincipen som kanske är det viktigaste. Och då är man inte varken muslim eller kristen, kvinna eller man eller slav eller fri, utan alla har samma värde. Men det betyder ju inte att man ändå kan kritisera exempelvis islamism som en politisk ideologi, där man inte skiljer, där man säger att det är skillnad på män och kvinnors värde, där man säger att det är okej med våldsamhället, precis som man kritiserar nazism och så vidare. Så att jag vet inte om det måste ju ändå vara så att man kan utifrån en kristna värdering också kritisera andra politiska ideologier. Kommentar till det. Man kan naturligtvis, och ibland är det till och med en moralisk plikt, att ta avstånd från saker och ting. De kristna som tydligt tog avstånd från nazismen, de ser vi ju naturligtvis som förebilder. Naturligtvis finns det situationer där man måste ta avstånd. Det här ett allmänt, så att säga, icke-avståndstagande från allt, det går naturligtvis inte. Det finns ju de som tycker att kristna rörelser har en dålig kvinnosyn också. Ja, visst. Och då får man kritisera det och ta avstånd. Men jag tycker det finns på ett sätt finns det för få avståndstaganden mot väldigt grova liksom, saker i historien från kyrkan. Kyrkan beskylls ofta för att vara för liksom, fördöma allt. Jag tror det stämmer inte. Ibland är vi för svaga. Jag bara svarar på, du sa att en islamist skulle säga att män och kvinnor har olika värde. Det skulle inte en islamist hålla med om. En islamist skulle säga att kvinnor och män har olika roller i familjen, i samhället. Och den typen av retorik har jag hört ganska många gånger från kristdemokrater också. Ja, vi har 5 minuter kvar. Så, ja, en fråga till, väldigt kort. Hinner du med? Ja, jag bara undrar om ni... Du kan få ställa. Ja, lite få. Jo, jag undrar om ni... finns det några värderingar som aldrig varit förenliga med kristendomen? Nej, det var en svår fråga. Någon ska svara på det. Problemet är ju att då får man gå på ett väldigt högt abstrakt plan. Därför att det är ju alltid så att när det gäller de konkreta liksom, fallen finns det alltid undantag och sådär. Det finns alltid speciella omständigheter och så. Men till exempel detta att Gud har gett oss livet och att mord, och då är det en definitionsfråga vad vi menar med det. Mord är alltid moraliskt otillåtet. Men det är... Jag ganska universellt. Ja. Och det är... Man får inte... men det är... Då, problemet med det här, det är ju att alltså man ser det som en konsekvens av femte budordet. Men problemet med det är att det finns alltså, i de konkreta fallen, vad är det som är mord och vad det till exempel, vad kan det vara, finnas någonting sådant som ett legitimt dödande till exempel i krig. Så när det gäller den konkreta tillämpningen är det svårt att hitta exempel. Vi måste börja avrunda. Klockan närmar sig 7:30. Jag konstaterar att det finns väldigt många olika uppfattningar om vad som är kristna värderingar. Någon har sagt här ikväll att det var Mischa, att det inte finns några kristna värderingar överhuvudtaget. Och Christer, vet du vad du står för? Nämligen en ateistisk uppfattning. Ja. Nej, sekulär-humanistisk. Sekulär-humanistisk uppfattning, men att du menar att alla ska få tro vad de vill. Det Christina, tror jag vi alla tycker. Kristina
Ja, Kristina, du sa också någonting om att vi, för att vi ska kunna leva tillsammans, så måste vi kunna överbrygga de här olika gränserna som finns. En mycket intressant diskussion. Vi hinner inte gå varvet runt här eftersom det är så viktigt att vi är ute här och pratar. Men jag vill tacka er så mycket för att det har gett väldigt många tankar som vi kan säkert... Diskussionen kommer att kunna fortsätta tack vare den här. Och tack för att... Jag vill gärna säga något, så jag hoppas att alla det. Jag vill säga att när man har lyssnat i den här debatten så känner jag en väldig glädje över att bo i vårt land med det fria ordet. Det är ju det som gör livet för mig, det är att det är fritt. Att höra olika tankar och att ha bryt mot varandra. Och jag hoppas att ni får nya tankar som lättar ankar. Jag skulle vilja säga ett stort tack till alla er här och så att ni har lyssnat och debatterat och gå gärna fundera på de här frågorna. De kan man bära med sig hela livet och kanske är det så att man ändrar sig lite grann också. Och det är inte så dumt. Så vill jag säga som så att vi på Stadsteatern så går för närvarande en mycket intressant pjäs av Erik Gedeon som handlar om meningen med döden. Det är en otroligt spännande och givande pjäs tycker jag. Och vi i Humanisterna, vi har engagerat honom för att han ska komma och berätta om tankarna bakom detta märkliga skådespel. Jag vill bara nämna det för er. Sen tänkte jag så här att det fria ordet kan också finnas på print. Så jag kommer nu att överlämna till er en liten gåva. Och nu undrar ni, vad är det för en gåva? Christer, du har hört det här tidigare, men jag får säga det att här i Uppsala, på uppsalensisk mark, så uppenbarade sig en man som tänkte väldigt mycket. Han blev både hyllad och hånad, Ingemar Hedenius. Tro och vetande. Och så ska ni få en bok också som handlar faktiskt om döden. Så stort tack till er alla och tack än en gång för att ni kom hit. Thank you.